makt, hämnd och livslögner. Det är väl låt som vår regering, eller? Ja, det är i alla fall ingredienserna i Ibsen-pjäsen som nu sätts upp på Stadsteatern i Stockholm. Och det är triangeldramat bankdirektör Borkman jag pratar om förstås. Och tre av skådespelarna som ni ser här har jag med mig i studion idag. Jag säger god morgon och välkommen till Helena Sandberg, Kajsa Ernst och Katarina Larsson. Hej! Hur är läget? Hej. Det är bra. Vilken trio, så härligt. Alltså för de som behöver fräscha upp sin Ibsen lite grann så är ju det här en av hans sista pjäser från 1896. Men vad handlar den om? Ja, den handlar om en familj, far, mor, son och systern, fruns syster. Och, som, ja, som Katarina spelar. Och deras olika kamp med självbedrägeri, hur ska de lösa sina livssituationer. Och det är ju i mångt och mycket ett familjedrama, men där också alla försöker på något vis, allas projekt är sin egen lycka. Och allas och hur allas ambitioner för sig själva i princip krossar dem alla. Vilket jag tycker man kan känna igen sig väldigt mycket i idag. Är det liksom jakten på lyckan? Ja, jakten på den egna lyckan. Att maximera sin tillvaro, vilket gör att alla går förlorade. Och hur man läser världen utifrån, enbart utifrån den man själv är. Ja, från sitt eget perspektiv. Ja, precis. Ja. Och där man inte tar ansvar, utan är det någonting, blir något fel, så är det någon annans fel hela tiden. Och man tittar inte på var medverkar jag till den här situationen. Och det där är ju alltid väldigt spännande. Inte minst i livet. Inte minst, och jag tänker också det är ju teman som är ständigt aktuella. Ja, på vilket sätt tycker ni att pjäsen är aktuell idag? Jag tycker att Ibsens storhet är att han ställer frågor utan svar. Alla hans pjäser känns väldigt moderna, därför att de går att spela i alla tider, men svaren blir annorlunda. Förstår du vad jag menar? När de spelade den här på 60-talet tror jag att de kom till andra konklusioner än vad vi gör idag. Ja. Vad tycker du, Kajsa? Jo, men den här, alltså, Ibsen är stark där, och just att han också skriver om personer som har så många bottnar. Ja. Och han sa ju, och den här pjäsen tycker jag handlar om det, Ibsen sa själv att om ta livslögnen från en människa, om du gör det, då tar du också från henne eller honom dens lycka. Och det är lite det handlar om, den här pjäsen. På vilket sätt jagar din karaktär lyckan? Ja, på många sätt. Hon har det ju väldigt jobbigt. Ja, det går sådär. Ja, det går sådär. Ja. Men hon har ju blivit drabbad av omständigheter. Hon anser inte att hon är delaktig, att hon har någon skuld själv. Och i där ligger ju en omöjlig kamp. Hon dricker för mycket och ser sig själv som ett stort offer. Och då är det ju svårt att gå vidare. Men hon försöker så gott hon kan. Men det går så där. Och din Gunhilda? Ja. Nej, jag gör Gunhilda. Nej, det gör Gunhilda. Förlåt. Eller jag bara säger ja. Ja, hon har ju inte så där jättemycket att hoppas på. Hon kommer ju tillbaka till då den här mannen som är hennes stora kärlek. Som är då systerns man. Just det, så är det. Ja. Precis. Och hon vill träffa systerns son som hon har tagit hand om när han var liten. Av olika orsaker. Och hon är inte så där väldigt välkommen i familjen. Men hon försöker ändå på något sätt, lite tycker jag, ändå ställa saker till rätta på något kämpar sätt. På sitt eget kämpar på sitt eget sätt. Ja. Helena, du har ju spelat mycket Ibsen. Den här karaktären som du gör här, vad känner du för henne? Ja, jag känner mig som vanligt besläktad med mina roller. Det gör man ju. På vilket sätt då? Jo, men alltså, Fanny då, som är jag spelar, hon kommer ju utifrån. Hon är den stora katalysatorn, kan man säga. För att alla, de båda, vill väldigt mycket gärna ha sonen hos sig. Och jag kommer och
förför den här sonen. Fast jag är väldigt mycket äldre. Vilken unge sonen det är. Ja. Nej, men Fanny, det jag tycker är att det finns något otroligt orädd. Hon är inte rädd, hon är modig och hon går emot alla konventioner i samhället. Frisk. Ja, samtidigt som hon har en hänsynslöshet, tycker jag. Ja. Alltså, det finns både något otroligt friskt och modigt över henne som vågar så mycket och gå emot. Alltså, man kan ju tänka sig när Ibsen skrev det här ur extremt, för hon är också... Hon är inte skild, hon har blivit lämnad, men hon går in i ett förhållande. Hon är lite av en paria i samhället. Men ta för sig. Men hon är emotionellt modig och vågar stå för det hon känner. Och det är modigt. Samtidigt så tänker hon... Är du också det? Ja, det. Så det är det du känner? Ja, liksom. Jag vågar mycket. Ja. Vad skulle du vilja ha av henne då? Hennes garderob. Nej. Hon har väldigt snygga kläder. Ja, det var härligt. Ja, jo, det är så här, för ovanlighetens skull får jag vara så här obehagligt välklädd. Ja, vi lägger ju den här pjäsen i nutid, ska vi ju då tillägga. Just. Ja. Och här ser vi också då Borkman själv här. Ja. Ska vi säga. Mannen. Ja. Men nu, eftersom det då pjäsen har ett mansnamn som titel, ja, och vi ser den här fantastiska bilden, den, ja, jag tycker den är bara, så är det ändå roligt att tala om att det är tre jättestarka kvinnor med i den här pjäsen. Det är så roligt alltså, som inte är 12 år liksom. Nej. Utan det är väldigt roligt. Det är tre vuxna starka kvinnor. Ja, det var ju modernt av Ibsen också, får man verkligen säga. Och det ska man säga, det är två kvinnor som bär pjäsen. Jag är mer av en katalysator. Men det är ju väldigt stora, fantastiskt. Det tycker jag också är Ibsens storhet, just eftersom jag har spelat rätt mycket Ibsen. Att det är, han skriver magnifika kvinnoroller. Ja, det är. Men vem är den här Borkman då? Jag har ju liksom missat honom. Jo, men han är också en av dem, eller? Ja, alltså det ryktas ju om, eller det pratas om i Ibsen-kretsar, att han rannsakade sig själv, Ibsen. Det här är hans näst sista pjäs. Ja. Och att han då rannsakade sig själv med den här rollen. En man som har blivit av med allt, men ändå inte ger upp hoppet om att komma tillbaka. Och att komma tillbaka, det beror på någon annan. De ska komma till mig och ska be mig att komma tillbaka till makten. Ambitionen om makt. Liksom. Ja, maktambitionen, precis. Och han har ingen självinsikt. Nej, ingen av oss har väl det. Nej. Någon av de här karaktärerna som jag gör en av de andra rollerna, så tycker jag att jag tycker att det är extra tydligt på honom. Men och vad finns det för paralleller till idag och modern tid om man ser till den här karaktären då, Borkman? Ja, de är nog inte så svåra att hitta. Nej, det finns ju, tycker jag, väldigt mycket män och kvinnor, men kanske ännu mer män som tror att all lycka ligger i stor makt. Vi kan ju se många på väldigt många håll just nu, kan man ju tycka. Så tänker jag också. Ja. Jag har makt medför ansvar, inte bara vad jag tycker, så att säga. Nej. Utan, nej, men det tror jag är väldigt tydligt samtidsproblem idag, att alla utgår från sin eget perspektiv just nu. Vi är väldigt dåliga på att se andras perspektiv. Och det blir ju extremt läskigt när en människa, som till exempel Donald Trump, med väldigt mycket makt, bara utgår från sitt eget väldigt snäva perspektiv och inte tar ansvar. Och där finns det ju ett släktskap med det här. Ja, verkligen. Och det är premiär på torsdag, 3 februari. Fredag. Ja, precis. Nu skrämde jag lite där. Det var kanske meningen. Men vet ni, det är också premiär faktiskt för er två lite senare här i TV4 för andra säsongen av Finaste familjen. Vi måste bara titta på ett litet klipp på det också. Yes. Ja, då kommer mamma. Jag tror att de är reserverade, de här platserna. Jaha. Ursäkta. Ja, det där var alltså Vill ha dig i mörkret. Men ska Julia också sjunga? Nej, det tror jag inte. Hon ska läsa en dikt som hon har skrivit själv. Just det. Ja, underbart. Det har hon fått från mig. Har hon? Ja, jag skrev också dikter när jag var hennes ålder. Ja, fina som är lite smygtitt där. Ja, det händer grejer där i andra säsongen. Ja, det gör det. Och i synnerhet med din karaktär, Elena, eller hur? Ja, det händer nog på oss alla. Men ja, det händer roliga saker. Mm. Men först är det förstås premiären på fredag. Som ni ska läsa för. Just det. Ja, med bankdirektör Borkman. Jättekul och tack för att ni är här idag. Tack.